måste ha. Nej, gott humör. Shit. Gott humör? Ja. Det står 8-0. Nu, sin planta rör där blå. Varmare kök i. Det bombar. Det är nu spel. Det är så länge vi vinner. Oh. Och där ramlade han. Det är Rasmus hörde inte han ramla. Föll bakåt. Läste man föll framåt och bordet bröts på mitten. Alltså Simon gjorde det. Just det, stolen. Jävlar. Har du fått den? Du fick allt som du vill ha nu, eller? Gobi, rasti, rasti. Men kan du bestämma det, eller? Det blir gommit. What the fuck? Hur ser inte du såna där? Nu ska jag kolla in i flaschen. Heaven, heaven, heaven. Plant, plant. Nu kommer det. Åh, jävlar! Åh, vilken jävla feeling det där var! Nu squeaky. Död squeaky. Död av mig. Nej, jag känner för att ta sista med nu. Ja. Lite sån där halvspontan nu. Pikar! Jag har 50 hoppas. Headshot. Oh my god! Du sitter ju svinbra där. Nej, jag måste rent ta rush B för du brukar inte gå bäst. Rush B! Hör inte så du sa, men... Nej, skitsamma då! Rush hund bakför dig! Rush B! Dra han. Dra han i CT. Jag skiter i den. Han dog. Han dog. Du, chilla här. Du backar, du backar. Ja, men jag har han. Jag kände att det gick bra där, så jag var tvungen att ta honom här. Droppa, du ska jobba. Kan jag droppa? Nej, jag ska inte. Fuck! Arius! Fuck! Jag kommer att lägga upp. Monkey. Nej, men för... Push här. Men hallå! Men... Det var inte mitt fel att de sprang på mig. Jag sköt i självförsvar. Där kom han med bomb. Yes! Nu! Här har åkt den. De ser ju det. Go away probably. Nej, jag har ju fuckat upp helt. Press på mig då. Eftersom någon tar ett flyt press nu, men det kan ju komma folk bakom ur gasen. Och så ingen press. Okej, okay, jag har inte varit. Oh my god. Jag gissade bara. Ja, du jävla vad studsar. Här är ett bra hus. Det här minns jag sen innan att det här är bra. Okej, okay, ja. Här någonstans har vi det. Nej, det är liksom så här. Det är inna live. Du ligger ut med sitta tvänget. Ironiskt förut. När du började sagt det på allvar hela tiden typ att det är mening. Oh shit, det helvetet! Oh my god! Ja, jag gjorde en bakåtvolt. Kolla nu på guppen här. Ja, det här, vi kan flyga upp på taket. Taket! Nej, for fuck's sake. Här står han och glör. Yeah. It's A and you're shut still the fuck up, man, shut the fuck are you fucking idiot, man, you just fucking idiot, shut up, shut why up, shut up, shut up, shut up! Han satte sig på topp, vem fan är det som har sänder glas? Jag är hemma hos någon, han diskar lite då. Alltså, vi förlorade 2 hit. Jag har inte riktigt vad du säger. Nej, inte jag heller. Men förlorade vi 2 innan? Jag vet inte. Man har aktiverat klicka på den. Klicka på den röda platsen som du vill flytta. Ja, det är din då. Ja, den är alltså, orange. Alltså, jag är så... Alltså, du är så förtydlig. Ge upp här, du gör.
he's teaching us how to sing. He's like a... And then the way you search up the fuck up and he... Oh, yeah, like that. Jag vet inte hur länge till jag skriker musik. Jag gjorde 12 av det. Han puffade inte så mycket där. Han boomade en del. Han gick bra. Åh, vad dålig han är. Sen sa vi lite folk om Mid med. Han var väldigt dålig. Ja, de är sämst, men vi... Hej! Okej. Okay. Då! Bra! Bra, ja. Lägg boosten i. Ja, jag håller på. Den där är... Ej! Oh my god! Oh my god! Du, jag behöver hjälp. Det är fem pers. Okej. Hjälp! Åh, oh, jag är död. Åh, oh, vad är jag död. Kan jag locka en? Åh, oh, helvete. Nej, jag rockar. Åh, oh, det vinner ju fan med. Det är en kvar som lever. Ja, han rushar här. Men skit i de som ligger ner. Ta han som lever. Men vart är han då? Nej. Oh. Jävlar. Oh, det... Där, det springer folk ner på vägen med. Men skit i dem. Om inte jag typ kan bara dra en halv spontan eller så. Åh! Oh! Jag knockade han! Oh my god! Jag kommer tillbaka och ser chatten och så är det fylld med blåtext. Där fick han, jag fick han! Oh, nej, det är en till, det är fler, det är fler. Det var den sista. Spring med Simpson, spring med Simpson. Du ser en sån liten. Ja, jag såg han. Det är folk som skjuter på. Åh, nice. Ja, jag tror det är bara en till. Där är ni safe, Agge är safe där. Det är vid stenen! Nere till vänster också. Vänster, Agge. Knockad! Boss, hur kan du? Knockad! Eller hur, kan du göra det? Läget, hjälper du mig, eller? Hur fan kan ni... Vänster, nere vid stenen eller någon, nere vid stenen. Han är knockad där uppe, tror jag. Det är bara en kvar. Nej! Ass! Agge satte tre jävligt snygga där. När mormor lagar grytet så slår han jävla med Stefan om man smakar innan. What the fuck? Alltså det där. Jag hörde knappt vad det sa om jag hörde att farmor slog ner den med stekpannan. Ja, clear. Ja. Men where do you play USB? Var det där full auto? It's a deagle map, USB. Men då kommer han hila sin vän. Ja! Det kommer ju... Really? Ja, det kommer ju fler. Alltså bakom också. Kom man bakom så där ska man fan inte få oss. Alltså ja! Hur lever jag? Jag vet inte.